Ska vi ursäkta det, vi har något tekniskt strul här med mixen. Nej, kom fram nu. Sitt inte och göm det. Vi kör utan musik istället. Det är lika bra då. Ja. Tjena, Ludvig heter jag. Jesper heter jag. Ja. Välkomna hit. Just det, vi ska flytta fram lite. Ja, det tycker jag är en lite bra idé faktiskt. Ja. Ja, har du något att säga till? Nej, jag heller just nu. Ja, vi börjar med lite musik då. Ja, men vi fick ju ingen musik så... Nej, så vi kör lite live musik istället. Ja, precis. Nu kör vi. Vad heter han? Rick Ashley. Ja. Här kommer han. Välkommen in på scen. Välkommen in på scen. Ja, vänta lite. Du, keyboardisten, ser du noterna? Jag tänkte ifall du är närsynt. Four, six guys. Oh.
Att läsa våra böcker. Men först av allt så ska vi såklart ta upp närvarolistan. Och Jesper är här, vad bra. Och Fanny är här. Och vad roligt att Tova är här. Och Ida är här.